Ja, nu ska vi ut på fjället då. Så nu är det cykel, karta, schyssta vyer. Det är lagsammanhållning, det är taktik. Det är taktik. Är det något mer? Nej. Ganska mycket mygg är det. Efter fjolårets test har vi nu öppnat upp för dubbelt så många deltagare. De kommer nu, precis som då, få testa att träna som en självgård för min OS-satsning. Ännu en gång ska deltagarna få testa sin uthållighet, både fysiskt och psykiskt. Ja, nu är det inte roligt längre. Här i Sälens fjällmiljö. Det blir en fullproppad helg med mjölksyra, höjdmeter, pannben, utsikter och wienerbröd. Nu ska ni få se ett tappert gäng gräva riktigt djupt. Ja, det är dags för test nummer 3, det taktiska äventyret. Berätta mer, Nils. Ja, det här är lite baserat på min förkärlek till fjällvärlden och naturen då. Men också att upptäcka de platserna som jag är på. Ja, vi har alltså 40 kontroller utspridda i Sälen fjällen. Men det är 5 av dem som är obligatoriska och varav en är en obligatorisk att ta först. Så att det är det vi har att följa på dagens äventyr. Och de här är då placerade lite utifrån fysisk ansträngning och även poängbedömda därifrån. Så här är en som sitter uppe på topp om fjäll, mycket poäng. Ner i dalen, inte så mycket poäng. Så det gäller att vara lite taktisk och välja de kontroller man har tid och ork för. Ja, men då är det som så här då. Går man mål efter klockan 12, då får man 15 poängs avdrag. Och går man mål efter 12:15... ja, då är man diskad från dagens test. Och det är inte mer med det. Lagen, man tävlar i tvåmannalag och de baseras utifrån resultaten från test 1 och test 2. Så den som var bäst på de två tävlar tillsammans med den som var näst bäst. Så då har du bättre chans att du vinner då test nummer 3. Ja, det kommer ju bli spännande det här. Det kommer gå som en fjällrev över det här fjället. Test 3 då, när vi skulle nu köra mountainbike-orientering. För det första, visst jag har lite kunskap på karta. Men fjällmiljö, nej. Man kan gå fel över hela Sälenfjället. Ja, vi får se. 2 minuter till festivalen börjar. Äntligen fick man teama ihop sig med en kompis. Jag kom med Oscar, som visade sig vara en grym medkompanjon. Det känns spännande. Jag hamnade med Jonas Wallin och vi har kommit överens om att vi ska ha så jäkla kul där ute. Det är vårt mål. Och att komma in i tid är det vi siktar på med alla kontroller. Alla obligatoriska kontroller. Ja, men det blir roligt att få cykla runt i fjällmiljö. Nej, vi känner inte varandra alls, men vi lär väl. Vi har ju 4 timmar på oss nu. Test nummer 3 såg jag fram emot. Det skulle bli roligt. Lite lättare att fördriva tiden när man har någon uppgift lite mer så. Fan, det var länge sedan man har orienterat. När jag väl har tävlat så har vi alltid haft gamla elitorienterare, alltså duktiga orienterare. Så att jag har inte varit den liksom primära navigatören. Gott start! Färdiga! Ja, men startet gått och gick. Fredrik då tog kartan, tjup, och sen öppnade upp den och kolla. Shit! Där kan man få kolla. Just det. Den där är ändå en bit upp i fjället, ser det ut så. Ja, exakt. Där står det, då är det offentligt. Du är inte färg, blir jag? Nej, färg, inte än. Både jag och Mikael stod där och bara, shit, hur gör vi? Ska vi vara lite fula? För det är ju efter de andra i början. Ja, vi kör väl inte. Så vi glädde lite lätt där liksom. För den första kontrollen. Jag bara får se, ja men kommer man fram till kontroll så ser man var det står. Ja, då vet vi vart vi är på kartan. Liksom. När vi tog kartan så var vår taktik att gå igenom kartan tillsammans först. Och planera lite vart vi skulle börja. Vissa var ju obligatoriska. Så vi ville veta vilka vägar som passade bäst dit. Vad har vi på vägen upp till 3? Ingen. 4. Ja, 7. 7. Ja, 4. Och sen så försöker vi ta den där också. Komma över kalven där. Ja. Mitt lokalsinne är inte alls det bästa. Det är välkänt i min umgängeskrets. Att man litar inte på det jag säger vart vi ska åka. Gör någon snabb överblick. Vi tog kartan. Gjorde, ja, vi far åt det där hållet. Sen läser vi kartan eftersom, tänkte vi. Ja, vi ser Robert Lindberg och Mattias Karlsson har lämnat området. Det är de som står mot Jari Palonen. Jag hörde hur Hans ropade ut att men där sticker Robert och Matte. Och jag kände mig lite stressad. Så här, men det var liksom att vi måste komma iväg också. För planen var att komma igång så fort som möjligt. Men det är också så att man måste ta tid att lägga ändå ha en plan för hur man ska ta det. Men
Vi stack iväg, hade vår egen plan och kom ganska snabbt i kapp Robban och Mattias Karlsson. Och då kände jag, dels för att jag var lite ringrostig, så ville jag liksom, men jag sa till Fredrik, vi tar ryggen, vi håller ihop. Men alltså, alla åkte iväg, ni står kvar och dividerar, hur känns det? Ja men då har vi en bra plan liksom klar då, när vi drar iväg sen. Så vi stod ju kvar där och dividera liksom, för det var ju så här olika poäng också, man var tvungen att kolla på andra sidan, så det, ja. Så, men alla, jag tror vi nästan var sist iväg där. Alla bara drog så. Och jag hamnade i lag med Fredrik Häggqvist. Prio 1 var ju att bli godkänd. Ja, men jag heter Niklas Sjögren, kommer från Stockholm, men jag bor delvis i Duved också nu. Så, och jag är 51 år. Jag tränar hela livet. Från början var det satsning på innebandy. Vi vann SM-guld 2 år i rad. Och det var också jag som skickade in sudden death. Så då slutade jag på topp. Jag är nog inte tävlingsmänniska så att jag måste vinna till varje pris, men att jag vill lyckas med det jag är inne på. Det kanske är att vinna i och för sig, men... Men nu drar vi! Ja. Vi började med, som många andra tror jag, cyklade ett stort gäng bort mot första då, enklaste kontrollen. Som man. Så att den tog ju alla. Samma sak med kontroll 2 fortsatte ganska många, hade samma väg. Kör Nils anda, vi gör inte som alla andra. Hur var ni på väg då? Femman. Men sen vet inte riktigt, så här plötsligt så blev vi ju liksom orienteringsexperter och folk följde efter oss. Så jag var lite imponerad och var jagade liksom. Alla var så här, följ Sven-Ingvars. Jag och Mikael var det som körde. Då var ju vi liksom den ene underdogsen som körde. Sysselsen! Sen så trodde jag och Oskar att vi var smarta. Tog en liten annan väg än de andra. Tänkte att det här har vi koll på. Visade sig att vi hade det. Men jag tror vi tänkte fel, kom fel. Var tvungna att vända, mötte de andra. Vi tänkte ju rätt först, fast vi gjorde fel. Och nu möter vi dem som säkert tänkte rätt och gjorde rätt. Var är ni på väg? Inte då, jag bara följer. Det är obligatoriskt. Du kan det, Marius. Ja. Ja, vi befinner oss vid kontroll nummer 1 på test nummer 3 på det taktiska stora äventyret över Sälenfjällvärld här. Och första laget är på väg in. Nej, vi sliter lite med att finna första obligatoriska. Men var är vi någonstans? Jag fan är på andra sidan va? Ja, sidan. Det är olika taktiker har vi sett. De här gick direkt på kontroll nummer 1. För Marius, han var med förra år. Då var det några som missade maxtiden där. Jag har ju hittat första kontrollen nu. Den är ju här på kartan. Ja. Ja, det tog några extra minuter, men det går fint. Några av favoritlagen går ju på att försöka plocka ganska många kontroller på vägen hit. Så att det blir ju spännande att se. Kommer de att hinna i tid upp till toppen på Gustavsberget där? Inför den första obligatoriska, då kom vi kapp lag 1 och 2, alltså de topprankade då. Och tänkte, Fredrik sa så, men nu cyklar vi kapp på vägen då. Cyklar kapp de två? Nej, tänkte jag, det kan inte vara dem. De måste ju cykla snabbt. Så då tänkte man, jag vet inte, vad höll de på med? Så vi rullade iväg ganska snabbt. Och så kom ju de ledarna i kapp oss då och hängde med oss. Så att vi körde ihop, men jag märkte ganska fort att de var inte jättesugna på att vi skulle ta följe där. Utan försökte med lite olika gamla tricks som jag väl känner till hur man gör. Ja, men det kan ju vara ett att man börjar cykla väldigt långsamt. Cyklar långsamt och när man väl har tagit en kontroll, då ska man ju till nästa kontroll. Det var när vi hade tagit den första obligatoriska kontrollen tror jag. Och då istället för att sticka på en, då började man dricka, liksom stå och dricka och ta fram en bar istället. Ja, men då gjorde vi likadant. Ja, det är mycket intressant. Både Jari och Fredrik Berge här också samtidigt alltså. Ja, det blir mycket spännande att se då taktiken. Anton Mattias, att du inte vill avslöja vilken kontroll ni tar härnäst. Nej, det håller vi på oss själva. Så jag sa till Fredrik, ja, men det här är part of the game. Det är liksom, och jag har inga problem med det. Liksom. Då får vi se, då går de in på lite taktik då. Kolla kartan. Vi ser att de pekar lite grann, de pratar tyst. Nu är frågan nästan obligatoriska här, alltså 37an. De hade en högre placering så ville vi inte ha med oss. Då stannade vi bara helt
helt enkelt. Och de stannade. Och vi sneglade på varandra och stod och stretchade lite och låtsas fundera och sådär. Ja, vi måste inte förbi. Ja, precis. Vi är tillbaka. Fjallra på och surra och vi stod också. Och jag var så obekväm med min lagkamrat. Han bara, nej, vi står kvar. Ta det bara lugnt. Vi väntar. Vi har sett lite olika lag göra olika taktikval här och ta kontroller på vägen dit. Och då kände jag liksom att det var lite absurt nästan, för att vi stod ganska länge. Jag såg på Robban att han var obekväm med det här och vi kände att ja, han ville bara köra. Men då sa jag till Fredrik, nu kör vi liksom. Och till sist for de och då tog vi ett annat vägval bara. Ja, ser vi flera lag börjar komma in här mot kontroll 1 då. Ser ganska bestämda ut ungefär som de vet vart den är i alla fall. Sen är frågan om det. Jag vet att den är här. Första obligatoriska. Känns det? Det känns bra. Nej, ja, det känns bra. Vad gör vi sen när vi hämtar cyklarna? Om vi ska vi tillbaka, vi har cyklarna borta. Där. Ja, men samarbetet med Fredrik funkar klockrent. Vi diskuterade och tog beslut och sen körde vi det. Nej, det är bättre att ta cyklarna och gå upp i liften. Ja, vi drar tillbaka. Ja. Man vill inte komma för sent. Går vi mot den andra obligatoriska kontrollen där vi har 5 lag som redan har passerat och ytterligare 2 som håller på att ta kontrollen. Men det går bra. Kul. Ja. Svenska fjällen. Lite segstartat men nu är vi där. Fan, om det är bättre att bara du dunkar. Ta en väg som faktiskt kan cykla ner. Dö. Vi ser ingen mer än Johan Henningsson står och mekar lite med cykeln. Har vi problem eller vad är det som händer? Jag växer lite med oss. Jag får inte... Jag kan växa ner eller upp. Sen hade ju Johan även problem med sin cykel. Så att vi hade lite cykelproblem. Han fick bara i högsta växten. Så att det var kämpigt för han. Kontroll nummer 17 var svår att hitta. Den var nere i en ravin typ. Och jag förstod inte riktigt att det var nere i ravinen. Så att det tog en stund att hitta den. Nu har vi precis passerat 2 timmar här i tävlingen och vi har lag nummer 6 och lag nummer 9 som letar efter den tredje obligatoriska kontrollen. Det är så otroligt vackert. Det är liksom, man ska ta sig den tiden och titta runt, för det är en upplevelse också. Det är inte en tävling utan en upplevelse. Det kändes väldigt häftigt att komma nästan lite djungellikt och någon liten bäck som porlar där och kändes jättehärligt. Det är lite skakigt. Mycket väg, mycket uppför, mycket nedför, mycket av allt. Ja, men det är roligt i alla fall. Roligt! Mer behöver jag inte säga. Vi var ganska överens om att vi kommer inte att kunna vinna det här, någon av oss. Men samtidigt så sa jag att jag ligger ganska bra till bland damerna. Så att det ville jag ju kanske liksom försöka hålla. Och det sa han efteråt att det var bra att du ändå satte lite press på mig. Vi har jobbat som ett lag. Bra. Vi kör på de där krafterna som inte finns. Klick, klick. Hur känns det där? Känns mycket bra. Minsta lilla stigning uppför så sticker pulsen iväg upp i tröskelpuls. Men det är skönt. Nu följer vi lagen på väg upp och ner här. Jari som ledde tävlingen inför dagens tävling, de är på väg in. Jari och Fredrik försvann rätt uppover här, så jag tror kanske det är bommer. Det blir väldigt lätt att när du kommer in mot en kontroll, jag ser den på kartan som det var vid en liftgata. Och då såg det ut som kontrollen låg nästan vid liftstolparna. Men den låg ju liksom i en ravin och så såg vi ett par som var på väg upp i liftgatan. Då var det väldigt så, men det är dit vi ska. Vi får prova att hålla oss nere i dagen här och gömma oss. När jag väl frågade Fredrik vad beskrivningen var, då sa han ravinen. Okej, då började det klarna för mig och då tänkte jag, jag ser ingen ravin här, vi måste ta oss härifrån. Och då var det låg mer till vänster. Det går bra, han är ju som en GPS. Nu är vi här och så cyklar vi upp på toppen av fjället. Så prövar vi att plocka flest möjliga av de här. Så vi tog oss ner och då kom det ett gäng som vi hade haft följe med, som kom liksom nerifrån. Och i och med att de kom där och fortsatte sen,
Då tänkte vi att de har ju inte sett någon kontroll. Ja, de är helt borta. De har nog cyklat längst då i alla fall. Så vi började fundera, ja men det ligger en högre upp då. Så vi började liksom kolla i trängen högre upp. Ja, lite problem med den här. Vad fan kan det vara? Känslan då när man bommar så här, man blir liksom sur på sig själv. Jag sov lite grann liksom att man har bommat. Det är surt. Ja, det är en ravin här. Det ska ju vara det, men det kan vara... Nej. Fredrik! Nej, men det är just att jag använder alltid GPS och de bitarna om jag ska någonstans. Så ja, jag har väldigt dåligt lokalsinne. Man ska inte fokusera, det är som vanligt. Man ska inte tänka så mycket på andra runt omkring, utan gå på det man tror själv. Är det en ravin till, eller? Ja. Det känns ju som att den borde... Ja, den är ju där. Den sitter precis där nere ju. Ja. Var det kvar? Så, där. Ja, precis. Så. Det blir lite tufft här. De ska upp på Köskärfjället där. Det är 75 höjdmeter härifrån. Så upp Sälenfjället är några hundra höjdmeter till. Då hade vi 24 kvar och 3 kvar. 24 och 3 hade vi gjort en bedömning att det skulle ta ganska lång tid. Så Fredrik var lite orolig med tiden och det var jag också. Så vi kände lite tidspress där. Det där är ju väldigt intressant att vi precis såg Jari Palonen och Fredrik Berg sticka rakt upp förbi kontrollen som sitter bakom vindskyddet här. Så vi ser att det är många som har cyklat förbi här. Ja, härligt har vi Vilma Sonesson och Stefan Wiber också. Dundrar förbi upp på fjällvägen här. Vi får se om de kommer på sig snart att köra för långt. Ser de pekar i blindo. Vi har alltså 5-6 lag nu som springer här ute på myrmarkerna och letar. Men den är precis bakom mig, alltså bakom det här vindskyddet ni ser i bakgrunden. Kontroll nummer 24 är det de letar efter. Och på kartan kollar man, då är det en markering på ett litet hus där. Det visade sig sen att 24 var ju väldigt enkel att komma till. Men det var ju asfalterat där, så att det gick ganska fort upp. Däremot så la vi ännu mer tid på att hitta 24. Ett kluster på, jag tror att det är 4 lag som är ute och springer och letar där tillsammans. Man hör frustrerade röster. Säkert 80%. Vi åkte ju upp någon kilometer där, slängde cyklarna, sprang ut allihop. Och det var ju säkert som någon form av korsläpp. Och vi sprang runt och letade och det brann i ögat på det mesta. Alltså jag gick ju in och bara, det måste finnas ett till vindskydd. Alltså vart är det? Och till slut så hör man om, hittar den. Och så ser man alla springer bort till Hans då, som står vid bilen. Jag tänkte, alltså. Kontrollen är vid vindskyddet, som det också stod i beskrivningen. Men ja, vi var trötta och så kollar man vart alla andra är och ja. Men de har ju varit här uppe nu en goda 10 minuter i alla fall, letat efter kontrollen. Hur kom det sig att ni hittade den nu då? Det var någon som sa att det stod ledtråd på baksidan. Där står vindskyddet där. Ja, det var roligt. Vi skulle kolla vad den hette först. Ja, en liten lavineffekt här vid kontrollen när det går upp för dem att det finns ju, står ju på baksidan vad det är för plats de är på kontrollen. Och vindskyddet är en ganska tydlig ledtråd här. Då har vi Mattias Karlsson och Robert Lindberg, några av kanske favoriterna som passerar för första gången. Hur ligger taktiken? Följer ni planen eller? Helt rätt. Det här gäller ganska mycket för dem. Det blir väldigt härlig tävlingsinriktning. Har det här kanske kostat lite för mycket för Palmen och Berg? Vi kände ju liksom när vi hade lagt så mycket tid på 24 att ja, nu har vi inte så mycket annat att liksom lägga tid på. Vi måste ta oss till 3:an på en gång. Ni har varit ner till 25, nu känns det än så länge. Jo, det känns bra. Jag tror vi har haft... Ja, vi ligger bra till. Hade ni koll på den här? Det är många som har missat den här och varit ute och irrat i en kvart. Ja. Nej, jag förstår inte. Hur kan man missa den här? Den sitter ju där. Ja, det är snyggt. Kolla på klockan, en timme och en kvart återstår. Mm. Ja, vi får se. Har du tid att få fika här då? Mm. Ja, men det, man måste göra rätt. Ja. Ja, bra, vi får se då. Har ni tagit 17 på andra sidan här också? Eller? Nej. En timme och en kvart återstår. Vi
Ska jag plocka dem längst bort nu? Det går bra, det är jävligt tungt uppför. Sista obligatoriska kontrollen 3 innan mål. Hur känns det med tiden? Det känns lite stressigt. Det är fan tajt alltså. 24 och 3 kvar. Bara att maxa på. Hej grabbar! Nu märkte jag att man är från Stockholm, men bara, vi tar den här vägen ner. Sen bara, det är svart eller röd pist. Vi tar den röda. Så vi började cykla upp mot Lindvallenberget, om man säger. Vi tog den i masten och sen så visade jag att det fanns en vid en lift. Och sen när vi kom upp liksom i höjd med där liftstolpen var, då såg jag liksom, ah, men nu kör vi. Så jag bara av cykeln och så drämmar vi över myren där. Ja, men spikaren, det var ju lätt för den satt i liftstolpen. Så att det var bara att plocka den. Den går för kontroll nummer 4 som ligger här vid kärnan. Sen har man obligatoriskt nummer 3 också. Men eftersom de har lite tid kvar här så ja, de kan nog plocka en del på slutet. Jag måste säga att jag är lite imponerad av dem. De hade ju problem både vid 17 och vid 24 att hitta rätt. Men ja, det är nog inte kört än för dem. Sista kvarten så var vi och plockade en kontroll långt ute på vid en liten vattenpöl. Och sen skulle vi ta den snabbaste vägen tillbaka, vilket var skoterled. Och där var det väldigt mycket vatten. Så att jag blev lite stressad med tiden där. Det var kämpigt sista biten. Men det var ju 15 minuter bort, så det var bara att köra på så vi kom ihåg. Att vi kommer hinna. Nu har vi ju 45 minuter på oss. Ja, men på vägen upp till målet och så skulle vi förbi målet och till sista obligatoriska vid sjön. Där kände vi ändå att det var tunga ben, men vi hade gott om tid där. Nu matar vi bara på och faktiskt typ för första gången så njöt vi av fjällmiljön och att vi kommer klara det inom tiden. Där har vi den. Nu då? Nu, tillbaka, full fart. Faktiskt andra laget in i mål för test 3 då. Där har vi. Hur känns det? Är vi nöjda med det här eller? Ni ser glada ut. Hanna, du har varit glad hela helgen. Ja. Kontroll 3 så... Alltså man blir så jävla glad. Ja! 25 plus glad. Man såg det bara vatten äntligen. Bada, hoppa in. Vad gött! Sen kommer ju Nils och säger, du kanske ska gå i mål också. Yes! Jag hade 5 minuter till godo till mål och bara känner, yes, jag har klarat äntligen. Det här gick alltså. Det trodde jag inte riktigt när jag hade de här 190 puls där och gick där och hade grävt ner mig så långt det bara gick. Ja, då har vi Ida Järv och Johan Hemmingsson i mål här. Är vi nöjda med dagen? Ja, vi är nöjda. Några tabbar på vägen. Men... Vi hann i mål, men det var knappt. Och det kändes otroligt skönt att klara tiden. Och hur kändes det idag att gå upp på morgonen? Morgonen var alltihop och kändes bra tills jag skulle cykla med han. Han hade ju inte tagit i igår. Han har alldeles för mycket kraft igår. Min lagkamrat var Johan Hemmingsson. Och han var ju landsvägscyklist, så att han hade väldigt kräm i benen. Så det var både bra och kämpigt. Hur tycker du helgen var då? Var det kul eller var det ansträngande? Har du mött dina förväntningar? Det var skitroligt har det varit. Jobbigt och skitkul. Det har varit. Massa folk. Och sen, men den ska bara vara i änden av liksom sjön. Var det klart där, Fikan? Fan, jag glömmer det var den jävla gång. Sprang vi dit. Oh, fan, det är massa folk här bara. Det är ingen pinne här. Ingen karta. Kolla lite skarpt. Den är inte här. Vad fan? Fan igen. Var inte skön. Sen bara hitta Fredrik. Fredrik såg den när den satt där. Men hade vi läste ju inte kontrolldefinitionen. 30 meter från sjön stod den. Fan. Efter den sista obligatoriska så var det en nummer 1 som var värd 7 poäng. Och där såg det så här tre plankor i bredd i början i alla fall.
och sa, ska vi ta den eller inte? Och så säger Fredrik så här, nej, men det spelar ingen roll, vi vinner ändå inte. Så. Ja, då har vi alltså målgång på Fredrik Berg och Pallonen. Där har vi sista pipet. Jag har Jari att tacka för all navigering idag. Så att det är han som ska ha den stora logen. Jag var jättenöjd. Jag kände inte att vi hade gjort något fiasko. Liksom. Det är inte så att man har kastat bort en timme på en kontroll. Utan några mindre missar, men ett habilt race tycker jag. Glädje och lite vemod att det var slut också. Ja, sen cyklade vi när jag tog den ändå. Och sen cyklade vi mål. Så. Sen har man ju ingen aning om när man kommer i mål hur har de andra cyklar. Man hörde att några hade cyklat 52 kilometer. Och vi hade cyklat 46. Så att då tänker man att de kanske har tagit mer poäng än oss. Jävligt bra dag. Otroligt trevligt idag. Det var det roligaste testet. Vi har gjort vårt bästa och sen kanske någon som har lyckats bättre. Det får vi se. Men vi är nöjda. Ja, vi har sett en betydligt bättre taktiskt genomförd test nummer 3 här av lagen. Vi såg förra året att jag tror att det var 7 lag som missade timecapping klockan 12.00. I år var det bara ett lag. Men de har förberett sig bättre, de har planerat bättre, men det är också kanske med lite för mycket marginal för vissa lag. Så att jag tror att vi har presterat bättre än vad vi trodde vi skulle göra. Ja. Tufft igår, grävde djupt. Kom tillbaka och haft 4 jäkligt roliga timmar idag faktiskt. Där man har kunnat njuta av Sälenfjället på ett helt annat sätt än vad man gjorde igår. Man slutar verkligen på topp, alltså bokstavligt talat på toppen av berget. Ja, men jag kände väl på mig att lite att det hade gått bra för oss, men samtidigt, de andra har ju cyklat 52 och vi har cyklat så. Men då började de med nummer 3, det var ju lag som låg tvåa och de hade 88 poäng tror jag. Och sen var de som låg etta, de hade 89. Och sen var segrarna hade 100 och det var ju vi. Och det kändes såklart bra. Det var kul på vinna. Det var ju sista tävlingen. Det är nog kanske värt att ta 5 minuter och analysera vad de ger för poäng och vilken rutt som känns som liksom genererar mest poäng. Och de tog en rutt upp på fjället som nog ingen annan tog. Och det var ju mycket mer lättcyklat än vad alla andra hade räknat med. Och det var där de tjänade sina poäng. Det är bara att bocka och buga och liksom imponeras av deras insats. Gruppen i deltagarna har varit fantastisk. Det har varit högt i tak. Alla har varit fantastiska skulle jag säga. Man kan alltid prata med vem som helst. Det spelar ingen roll om man är världsmästare eller inte. Utan man kan alltid ställa frågor. Och som kontakt. Alla är lika galna här. Det spelar ingen roll. De bara, ja, men det är klart vi ska cykla för backen. Det är självklarhet. Det är ingen... Här kör vi. Det är många som verkligen har flyttat sina gränser och liksom skrivit ur bekvämhetszonen och pushat sig mer än vad de kanske trodde att de klarade. Och det är de som vi ska imponera av, tycker jag. Det är ju faktiskt någonstans att man klarar av att göra något som man kanske tvekar lite grann på. Känner att, är det här ens möjligt? Kommer jag fixa det här? Men det är kul när man är ute på andra sidan. Hans och Nils är ju fantastiska personligheter båda två som delar med sig på alla dess sätt och håller ribban högt. Det blir inte en tråkig stund med dem i närheten känner jag. Utan det har varit jättebra stämning både mellan alla damer och alla herrar. Det har varit pushande och peppande från alla håll hela tiden. Så att det har varit jättebra. Jag tycker det är väldigt kul att vi får hit så duktiga idrottare nu 2 år i rad. Som är prestationer som jag aldrig någonsin har varit i närheten av. Samtidigt som jag har den här fantastiska bredden i startfältet av... De som står på startlinjen och inte vet om de ens kan ta sig till målet. Det är fett. Förlösande att nu har jag gjort det här. Och det var ju för mig också, jag har ändå tränat för det här. Och det var ju liksom skönt att känna jag gjorde den. Jag är nöjd med min insats. Ja, hur gick det för mig på det här testet? Ja, men jag vann ju. Hade jag gjort en bra prestation, fått ut mitt max och jag känner att någon slår mig så är jag fine med det. Men sen att jag vinner också, det är ju ja, det är extra kul. Ja, men totalt så slutade jag ju som andra dam efter en grym Ida. Och jag vann. Så det kändes jättebra. Otroligt nöjd. Men jag tror också plats 15 totalt. Och det är ju en hatt i fjädern, känner jag. Det känns riktigt bra. Ja. Nej, men det är inte en hatt i fjädern. Det är fjäder i hatten. Vad roligt. Ja, det var
springklippa. Ja, men det var en härlig helg. Det var brutal, skoningslöst. Många liksom, det var mycket krascher, mycket höga pulser och allting, så att det var en helg fylld av glädje, smärta och sann Nils van der Poel anda skulle jag säga. Ja, men lite så. Ja, men det är två i alla fall som vi ska highlighta innan vi stänger ner den här historien. Först är det ju Ida som tar hem damtävlingen här. Fantastiska prestationer under hela helgen. Och Jari som tar hem herrarnas total också. Ja. Väldigt kul att se att vi har så starka individer som vi kommer hit och kämpa med oss. Och visst är det så, som matchar även förra årets resultat från André Jonsson och Fanny Borgström. Tack ska ni ha, på återseende. Tack ska ni ha.